Så idag så ska jag ta tag i lite saker som jag har skulle göra väldigt länge. Bland annat plantera om den där. Så jag behöver köpa en innerkruka som är mycket större. Och sen så behöver jag köpa jord. Men sen så är jag jättetrött på vårt sidopod som vi har här. Det här. Jag får alltid fråga om vad det här är ifrån. För det är jättemånga som tycker det här är fint. Det är från Mio. Men jag tycker inte det är så fint. Den största anledningen är, alltså jag tror det är färgen. Jag tycker det ser för... alltså för hårt ut med det här svarta. Så jag tänkte att om man gör om det här. Och jag har sett så många bilder på Pinterest. På metall avlastningsbord. Som är i silver. Och jag tycker det är jättefint. Och liksom silver smälter in lite mer. För att jag har ganska ljus inredning liksom. Så det blir inte så stora kontraster. Så jag tänker att jag ska köpa sprayfärg. Silver sprayfärg och måla om den helt enkelt, den färgen. Och sen här står även krukan som jag ska ha växten i sen. Och jag har pratat lite om att jag kanske skulle måla om den och så här, men jag har inte bestämt mig än. Så jag kommer ha den som den är, testa det lite, se om jag tycker om det. Om jag inte gillar det så kan jag måla om den i efterhand. Jag måste ta och mäta den här bara så att jag inte köper en kruka som är för stor. 35. På granngården så hittade jag bara alltså innerkrukan. Men de hade inte stenar, för stenar är någonting jag letar efter. För jag tänker att jag vill fylla på med stenar på toppen liksom. Så att man liksom inte bara så här ser ner i krukan. Men de hade inte det. Och sen så hittade jag heller inte någonting för att fästa växten på väggen. Jag tänker att jag ska kolla runt nu när jag ska på Biltema. För Biltema brukar ha... mycket saker som man liksom så här inte tänker på att de kan ha. Sen är det lite så här, lite dålig säsong för sådana saker nu. För som på granngården brukar de ha skitmycket. Men det är liksom mitt i vinter nu. Så de har väl inte riktigt fått in alla trädgårdsgrejer och sånt här som de brukar ha i vanliga fall. Jag kommer att börja med att torka av hela med en mikrofiberduk för att få bort allt damm och katthår och allt annat skit som sitter på den. Så på Biltema så köpte jag både en primer som är grå och sprayfärg som är silverfärgat. Och det slutade med att jag tog den här silver som... där är liksom inget typ glitter i den. För att jag tittade på en innan. Men det var ganska mycket glitter i den. Och jag tänkte att det kanske kommer att se typ väldigt fake ut. Jag kommer att börja med primern i alla fall.
Så nu är jag ett helt grundlager på hela, så det här ska bara få torka. En annan sak som jag ska göra ute på balkongen också, det är att jag ska sätta upp gardinstänger så vi kan sätta upp gardiner. Vi skulle egentligen vänta på det, men det är så störigt för solen lyser alltid rätt in. Och så när man sitter, alltså man kan inte sitta i soffan när det är sol. Man får solen rakt i ögonen. Så Sebbe var på Ikea, köpte sådana här till gardinstängerna, för vi har gardinstänger. Så ska jag få upp dem nu bara. Här ligger stängerna. Så det är såna här vitka. Och det är liksom främst här. Vid det här partiet jag vill ha gardinerna för. För det är där solen lyser in. Tanken är ju att vi ska ha hela vägen sen. Självklart så tog batteriet slut. Så det måste ladda först. Och sen jag, alltså jag vet fan om jag kan. För att jag når knappt upp. Och sen, jag är jättehöjdrädd. Så jag vågar typ inte stå där. Men det är bara jag i det här hushållet som kan såna här saker. Så om någon ska sättas upp så är det jag som får göra det. Vad kul. Nu har jag två projekt igång här. Med massa grejer överallt. Ja, då går vi på tredje projekt. Och det är att plantera om växten. Jag behöver ett mycket bättre sätt att fästa själva växten på väggen. Och jag har haft såna här som är till växter, men de är så dåliga, de ramlar ner hela tiden. Så denna gången så köpte jag knappnålar och tänkte att jag ska sätta två på varje sida för att fästa fast växten på väggen. Okej, nu är den uppe. Och den sitter mycket bättre på väggen. Och det enda som är kvar sen, det är stenar som jag tänker att vi ska fylla på hela här. Så att man liksom inte ser ner så här. För det här ser ganska fult ut. Så tänk stenar runt om där. Sen på Biltema så köpte jag faktiskt också superlim. För att vår kökslåda, eller egentligen mer än en. När man drar ut den så dras hela framsidan av liksom. Men sen har jag slått fast den nu igen, men den kommer lossna efter ett tag. Så när den gör det så har jag nu superlim, för att vi hade inget lim hemma. Så att jag bara kan limma fast det, för att det är lite störigt att den ska gå av hela tiden. Och så hela, ni kan se här att den börjar redan gå av. Så snart, några gånger innan man har dratt där så kommer den liksom lossna. Okej, nu så tänkte jag att jag ska gå ut och känna lite på möblen. Så om jag kanske kan spraya ett lager med den silverfärgen. Så batteriet är färdigladdat så jag kan försöka sätta upp gardinstången också. Det är bara lite jobbigt för jag, som jag sa innan, jag når inte upp. Så det är lite svårt att få fast den. Jag vill liksom inte störa våra grannar allt för mycket, för att det låter väldigt mycket när man håller på ute på balkongen. För att den är inte alls isolerad, så att det låter väldigt mycket in till de andra. Så
Ja, jag tänker fortsätta imorgon och sätta upp resten. Men alltså de är rätt svåra att sätta upp för att man måste vara typ så här exakt lika långt ifrån oss som liksom sitta. Eftersom alla sitter ihop och man sätter fast dem tillsammans så måste allting vara lika långt. Och även fast jag har mätt och sånt och ja, så är det ändå svårt för att har man råkat hamna lite snett när man väl håller på att skruva i skruven. Vilket jag gör hela tiden för att jag når knappt. Så kommer liksom fel och då blir det fel i nästa steg. Och ja, det är jättesvårt. Jag har ju satt upp såna här gardinstänger i vårt sovrum. Och det tog typ en hel dag att sätta upp hela den raddan. Det där bordet är inte färdigt än. Alltså det var lite svårt att se nu för att det är ganska mörkt även fast jag har lampan tänd här ute. Så jag vet inte riktigt hur det ser ut i dagsljus, men vad jag har sett nu så ser den väldigt bra ut. Men jag tänker att jag ska spraya ett lager till imorgon, bara så att det är helt täckande. Men alltså av vad jag kan säga nu redan så är jag så mycket mer nöjd med den här möblen. Det är verkligen, alltså det ser verkligen ut som ett sånt här avlastningsbord / sidobord som jag har velat ha och har tyckt var så himla fint när jag har sett på Pinterest. Så jag är så nöjd. Alltså jag tycker inte om alla de här typ svarta kontrasterna som jag har till allt annat ljust. Såklart så kan det finnas lite, men inte så mycket som vi har nu. Stolarna som vi har, matbordstolarna, ska ju byta ut i framtiden. Jag vill ha några träfärgade stolar istället. Helt ärligt så köpte vi endast dem för att de var de billigaste vi kunde hitta. Men jag tänker att de ska vi ha nere i källaren sen för att ha när vi behöver fler stolar helt enkelt. När vi har fest och sånt där. Och sen så har jag ju sagt att jag ska byta ut taklampan och då försvinner det lite svart därifrån också. Jag satte faktiskt upp palmen så här i fönstret och jag är så nöjd. När jag tittar till den här hörnan här så känner jag bara... Jag känner mig bara glad. Och det känns så mysigt. Alltså jag älskar ju verkligen växter. Så när det är så här att ha fått ta över så här tycker jag om. Sen för ett tag sedan i en vlogg som jag la upp så frågade jag ju om vad jag skulle kunna ha här vid den här väggen. Och det var många av er som skrev en tavlvägg. Men jag bestämde mig för att jag ska typ inte ha någonting på den väggen. Jag tycker om att den är tom. Men jag blev inspirerad av förslagen på tavlvägg. Så jag tänker att här ska jag ha en liten tavelvägg. Det ska inte vara jättemycket tavlor. Men några stycken. Kanske typ 6 tavlor i olika storlekar. Alltså jag kollar ju alltid på tavlor när jag är på second hand. Så om jag hittar någonting jag gillar så kommer jag köpa det. Och så får vi se hur lång tid det tar för mig att få ihop 6 tavlor. Och kanske att jag köper någon, kanske någon ny poster till någon av tavelramarna som jag har nu. Jag skulle vilja måla om tavelramarna också. Jag skulle typ vilja spraymåla några av dem i silver istället. Se om jag kan hitta någon fin poster på Decennio kanske. Men det får vänta lite. Jag vill först se om jag kan hitta det jag typ har tänkt mig second hand först. Jag håller på att vänta på ett paket. Det kommer snart ett paket hem till mig. Mitt paket från H&M. Och det ska levereras snart. Så jag så här. Jag tänkte egentligen att jag skulle sätta mig och spela lite. Men jag vill inte göra det för att vår portkod fungerar inte idag. Vissa dagar fungerar inte den. Så då behöver jag typ gå ner och hämta den. Okej, fast det står att det är mer en timme och 4 minuter tills personen är framme så jag kan sätta mig och spela. För det är långt tills dess. Har du sett min bog idag eller? Nej, jag får göra det. Vad är det fan? Tack. Nu står det att det bara är 32 minuter kvar tills leveransen kommer, så nu vågar jag faktiskt inte starta ett nytt game. Jag måste städa i köket, men alltså jag har verkligen inte velat göra det den här veckan, så det ser för jävligt ut. Men imorgon
imorgon ska jag ta det. För då har det verkligen gått alldeles för lång tid. Jag tycker inte alls om vårt soffbord. Och det har gått sönder. Här är ett hål här som jag behöver fixa. Om vi faktiskt ska ha kvar det så behöver jag fixa det. För jag vill inte ha ett söndrigt bord. Jag har varit lite inne på att jag ska köpa ett nytt bord. För jag hade typ velat ha ett träfärgat bord. Jag funderar lite på om jag kanske bara ska måla om dem. För anledningen till att jag inte tycker om dem så mycket är för att de är jättesvåra att hålla rena. Och det är typ materialet. Det så här suger åt sig katthår och damm och det ser alltid skitigt ut. Och om man har torkat av så ser man typ alla så här sträck efter när man har torkat och sånt. Alltså det ser aldrig bra ut och det ser alltid typ skitigt ut. Men jag tänker så här att om jag målar om det så blir det ju ett annat material. Och jag kan använda något typ genomskinligt lack eller någonting ovanpå för att det ska bli bättre. Frågan är då, vilken färg ska jag måla om det i? För jag vill inte ha det svart längre. Och jag vill inte ha vitt bord. Alltså det är så jävla mörkt som min kamera vet inte ens vad den ska fokusera på. Hejsamma. Jag tänker att jag ska öppna den bara. Och kolla. Men jag tänker att jag... Oj, förlåt Samma. Jag visar er imorgon det jag har köpt. För då kan jag även visa kläderna på och sånt här. Och ni kan se lite bättre när det faktiskt är ljust ute liksom. Jag packar faktiskt upp allting och testar allting nu för att jag kan inte vänta. Men jag kan visa den här som jag också köpte. Jag köpte setting spray från Elf. Jag älskar det här setting sprayet. Den här och MAC Fix Plus är mina två favoriter. Det känns tråkigt att jag liksom inte hann bli färdig med varken bordet eller gardinerna idag. Men jag fick... planterat om den där växten i alla fall. Vi får se också imorgon ifall sprayfärgen räcker till hela eller inte. För primern räckte inte helt till hela bordet utan jag fick ta en annan sprayfärg som jag hade som inte är en primer utan det är bara en beige färg. Men jag tänkte att... det är bättre än ingenting. Och det tar ju liksom bort den svarta färgen. Så att den silhuett syns bättre. Men jag har faktiskt bilen imorgon också. Så ifall sprayfärgen tas ut så kan jag åka och köpa ny. Och jag tror kanske också att jag ska åka och lämna tillbaks två av kläderna som jag köpte. För det var... en klänning som var för liten och en kavaj som var alldeles för stor. Sen hade jag egentligen behövt handla mat imorgon. Men jag har inte skrivit någon inköpslista eller planerat vad vi ska äta nästa vecka. Jag kanske kommer på lite nu. Nu ikväll. Jag ska kolla runt lite på recept. Jag brukar gå in på ICAs receptsida när jag... så här, inte vet vad vi ska äta. Och så brukar jag kolla runt där och så brukar jag hitta någonting som kan inspirera mig lite. Jag kom faktiskt på lite grejer nu när jag satt här och tänkte efter. Mat. Vi har ganska mycket hemma för att jag har handlat på extra pris och sånt här. Så jag tänker att jag ska äta vita bönor igen till lunch. Och sen så hade Sebbe köttfärs. Jag ska göra köttfärssås i honom. Och jag behöver typ inte köpa någonting till köttfärssåsen. För vi har redan allting hemma. Samma sak med min lunch. Vi har allting hemma. Sen så ska jag bara komma på middag. Men det får faktiskt vara allt för den här vloggen. Jag hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Glöm inte att prenumerera så ni inte missar nästa vlogg. Då ni får se när allting blir färdigt. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!